God dag, god dag! Tjenare på er! Idag ska vi sätta igång och eh, idag ska vi göra ett alldeles eget tema. Det här eh, dagen blir en dag för alla de här som, ni vet, de som är sura överlag, de som springer runt på wordpress.org, de som springer runt på Theme Forest och alla andra ställen och hittar inte det där temat som ni gillar. Idag är speciellt anpassat för er. Vi kommer idag och tillverka oss vårt egna tema. Det är en ganska lång harang som ni säkerligen anar för att få ordning på det här. Så vi börjar helt enkelt med ett tomt papper. Vi börjar med en blank texteditor. Och sen så slutar vi faktiskt inte. Vi ger oss inte förrän vi har ett riktigt bra tema på plats. Så när behöver man det då? Kan ju vän och våning kanske tänka sig. Ja, eh, som ni har sett så kan vi hitta teman som funkar både bra och ibland jättebra på till exempel wordpress.org eller Themeforest eller någon av de som säljer teman. Fast ibland så blir det ju naturligtvis som så att vi, vi vill ha någonting. Vi vill ha ett tema som funkar precis på det sättet som vi hade tänkt oss. Så det här är till för oss helt enkelt. Vi börjar med blankpapper papper och slutar inte förrän vi har ett tema som funkar precis på det sättet som vi hade tänkt oss. Liten brasklapp. Idag är det ju föreläsningstime liksom. Så för att inte den här videon ska bli, säg, fyra månader lång, jag tycker det känns lite långt, så kommer jag att göra, vad man säger, grundstommen. Jag kommer att göra så att allting fungerar. Sen är det ju såklart pill, i pill som, som man vill greja på. Kanske är det någon liten detalj som man vill ska funka som, som jag inte implementerar här. Men skitsamma, vi kommer från start till mål i alla fall. Och som sagt, för att inte videon ska bli tre-fyra månader lång så gör jag Lite genvägar här och var. Så det det kommer att handla om idag det är helt enkelt det att vi kommer att börja med att göra lite layoutskisser. Vad är det för saker som vi vill ha? Och sen så fortsätter vi våra layoutskisserna. Jag kommer att göra en grund i HTML. Så jag gör en vanlig HTML-sida. Och låter den här HTML-sidan ligga som grund. Och sen så kommer vi att splitta upp de här filerna som vi har. Jag, jag kommer att göra en, en HTML-fil. Typ start.html, och en CSS-fil. Och sen så kommer jag att splitta upp de här eh, HTML-filen till eh, sidebar så Headers och Footers så har ah, ni vet sånt där va. Eh, och därifrån så kommer vi att bygga våran layout helt enkelt. Eh, vi kommer att skapa layouten. Börja med en HTML-fil och sen skapar vi själva layouten. Flyttar in den i Wordpress. Eh, ersätter den här ipsum texten som eh, troligen content-delen kommer att bestå av med en Wordpress-loop. Så vi kommer att implementera Wordpress-loopen. Vi kommer att ge stöd för olika sidebars. Olika footers. Sedan så kommer vi göra lite page templates som det heter. Vi kanske inte vill ha. Samma layoutmodell på alla sidor så vi kommer att göra lite sånt. Vi kommer att ge stöd för hur man kan byta logger, headerbilder och sånt där via dashboarden. Så vi kommer att ta ett ganska grund, grundgrepp på det hela tror jag. Så om vi tar och kikar lite mer på vad det är för någonting som vi ska göra så har vi det här. Så här har jag gjort en eh, liten layoutmodell. Ni vet man måste alltid göra en layoutmodell för har jag ingen layoutmodell så vet jag liksom. Då kan jag springa jättefort fast antagligen åt fel håll liksom. Så lägg tid på att göra layoutmodeller som faktiskt funkar och faktiskt levererar det du hade tänkt dig. Så, så har du någonting att liksom utgå ifrån. Så här ser eh, min layout-modell ut, det är den vi ska göra idag. Jag tänker mig en eh, meny uppe till höger. Och eh, logga uppe till vänster. <hör> Sen sträckt över hela skärmen en headerbild. Under där har jag tre kolumner. Content-delen, alltså själva loopen om vi säger så, den kör vi i mitten. Och sen så har vi en Sidebar på vänstersidan, en Sidebar på högersidan. Fast den delen i mitten tar upp klart mer utrymme så att säga. Så att det blir just Sidebar så att säga. Och sen så har vi tre stycken fotorkomponenter i botten där. Eh, Fotokomponenterna är widget-ytor så jag kan lägga vad jag vill där. Sidebarsen ska också vara widget-ytor så jag kan lägga vad jag vill där. Så där ser desktop-modellen ut i alla fall av min eh, layout-modell. När skärmen blir mindre så tänker jag mig den förändringen att eh, sidebar som var till vänster den lägger sig över sidebar right. Så det som vi hade här alldeles nyss var ju det att vi hade en Sidebar som låg på den här sidan. och Den här Sidebaren skickar vi nu över och lägger där istället. Så vi har en Sidebar som, Sidebar Left ligger över Sidebar Right helt enkelt. Och sedan våra tre stycken fotodelar. Där har vi tagit Foto och skickar upp den. Så att Footer upptar hela sidbredden här så nyttjar vi spacen där lite bättre tycker jag. Så det blir förändringarna när vi går under 1400 pixlar. Jag tänker med en brytpunkt där nämligen 1400 pixlar. Så där så ser tabletversionen ut. Studsar vi vidare till eh, mobilversionen. Så förändringen där är väl mer eller mindre att allting tar upp 100% bredd. Om vi tittar här uppe så ser vi att loggan och menyn har blivit centrerade. De låg ju på varsin kant förut. De är centrerade. Och sedan så har vi head content. Nu drar vi in både sidebar left och right som tar upp full skärmsbredden. Och sen så kör vi footer middle, left och right. Så på det där sättet tänkte jag att vi tar och layoutar den här sidan. Så här har vi hur desktopmodellen ska se ut, hur tabletmodellen ser ut och hur telefonmodellen ska se ut. Vad det lider så, så vill vi ha lite fler page templates. Det finns ju en page template som ser ut på ja, det sättet som vi såg alldeles precis helt enkelt. Men vi behöver lite fler page templates helt enkelt. Så, de page templates som jag tänkte vi skulle tillverka Ser ut på det här sättet. Jag tänker mig en page template som jag kallar för Sidebar Left. Och skillnaden där är att vi har helt enkelt bara en sidebar på vänstersidan. Ungefär samma sak som vi hade förut fast vi skippar sidebaren på högersidan helt enkelt. Så vi har en Sidebar Left och en Content-del. Den templaten vill jag göra. På samma sätt. Så vill jag ha en page template där jag bara har sidebar på högersidan. Så i det fallet så har jag min content-del som tar upp hela biten här. Och sen vill jag ha sidebar bara på högersidan helt enkelt. Tredje page template som jag vill att vi gör det, den heter Full width. Så det som är skillnaden här är att vi inte har någon sidebar alls. Content-delen tar upp hela liksom bredden på sidan. Så den där vill jag också implementera. Och slutligen så vill jag implementera en Full width With single footer. Så. Precis samma som förut. Vi har en content som tar upp hela bredden. Men vi skippar footer left och Right och implementerar bara en footer middle som vi låter gå över hela skärmen. Så! På det här sättet har jag gjort layoutskisserna och på det där sättet vill jag att det ska se ut. Så! Som ni säkerligen anar, vi har lite grann att göra idag. Så varför inte sätta igång? Nu kör vi! Det här är kul, det här är kul, jag lovar. Det här är kul! Hejdå!